Tja! Vi är på väg till Bali, äntligen. Det är så jävla kallt så jag håller på att avlida. Men snart är det varmt. Jag hoppas det ska vara typ runt 30 grader har jag hört. Nu ser jag att Theo står och skakar där bakom, så jag tycker vi går bort dit när det är varmt. Nu rullar vi bort dit när det är värme. Det är dags att boomeranga lite. Johanna har haft... Ska jag på dig? Ja. Jaha, jag trodde jag skulle vara med. Var ska du? Vid terminal 5. Jaha. Okej, säg 1 och 3. Vad ska jag göra då? Så svepa dig? Nej, du ska bara stiga. Okej, ja. Vänta, jag måste bara... Okej, ja. 1, 2, 3. Måste jag ta en ny? Nej. Nej, gud jag slapp, fick tur. Var det bra då? Ja, måste man tagga stället också. Ja, jag uppdaterar lite mer än vad Johanna gör på min Insta, så min är lite roligare. Var hittar du de där schyssta grejerna? Va? Vadå? Var hittar du sånt där? Har du inte, visste du inte det fanns? Nej. Ska vi gå där? Jag är hungrig. Wow! Följ mig på Instagram, det står här. Så kan ni följa. Alltså det som vi inte vloggar ser ni på min My Story. Ja, eller på min, eller på min, eller på min, eller på min, eller på min. Nej, och här ligger min Instagram här. Yes. Följ mig, följ mig. Vad gör du, Hanna? Ja, ska vi checka in direkt så vi kan äta? Ja, ja. Ja, tycker jag. Ja, vart ska vi checka in då? F. Hanna, first class. Hanna, first class. Jo, vi har ju det. Nej, det har vi. Du fan också. Hampoflaskor och spränga så att jag spränga så där grupp. Här har vi. Bäst. Bäst att göra som mamma och Johanna säger. Ja, men det är bara för att jag inte vill att det ska sprängas. Yes. Är du snäll? Jag har som panik för att när jag skickade iväg min väska nu, den är så himla proppfull. Så att de här dragkedjorna liksom vill typ gå upp, så att ja, jag får se om väskan är tom eller inte när vi kommer fram. Kan jag komma fram bara en bikini? Ja, men typ. Ja, men det är skönt om det är en bikini i alla fall. Ja. Nu har vi i alla fall då checkat in. Det har vi! Fan vad skönt! Ja. Ja, så nu blir det väl lite käk typ. Ja, kanske en bira. Ja, nu måste vi ta en bärs. Johanna är så här när man går på flygplatsen. Helt plötsligt kan hon börja dra åt vänster och bara börja gå någonstans. Och man, nu kommer det folk. Så. Det är samma sak vid vägen ju. Ja, ja. Alltså när vi ska gå över vägen, då får jag alltid lägga ut bommen så här. För att Johanna, hon går bara rakt ut. Hon skiter i övergångsställen, i bilar, i allting. Noll koll. En sån här. Resor. Men egentligen... Det är till kit. 905. Men egentligen behöver jag en större. Vad vanlig sax då? Nej, men det går inte för jag måste knipsa liksom ena sidan och sen andra sidan. Jag får ta den men här. Men det är sån här då? Nej, det där är ett nagelband. Ja, det går. Ja, det går, det går. Bra, har vi det. Nagelsax, check. Jag köpte ju Gucci-glasögon. Och de kostade ganska mycket. Men säg vad de kostar. Folk undrar. Jag sa det i förra vloggen. De kostar 5200 kronor. Men i alla fall om de är fler nu i tax-free så köper jag ett par till och sen lämnar jag tillbaka de andra. Smart. Ja. Snålpick kallar jag det. Snålpick. Men alltså om jag kan betala 3000 istället för 5 så är det så bra. Ja, men alltså jag tror de kostar kanske 4,5 där ändå. Men då orkar jag inte bry mig. Nej. Typ. Kan man köpa solglasögon i Bali? Den modellen finns inte ens här. Gud vad klantigt, hur kunde jag glömma dem då? Jag glömde mina Ray-Bans i bilen. Fuck, de här är coola. Armani, 985 va? Nej, men du, nu har jag ingen ångest längre för att jag köpte dem för att de finns inte här. Ja, så skönt ju. Det är bra. Ska vi gå och äta nu? Jag måste bajsa också. Då var det ju tur för Gustav bara, nej men köpte dem på flygplatsen istället. Men nu fanns de inte här. Så att då gjorde jag en bra grej. Är ingen inne? Jo nu. Jag har ställt min mobil mot Gustavs öl så han kan inte dricka någonting. Jag tänker det är bättre att ni ser mig. Fräsch ser det ut idag. Eller hur? Han tar över min live. Kolla, så fort jag kom in så är det 200 inne. Trevligt alltså. Att det blir skillnad. Vet ni vad vi ska göra nu? Nej. Det vet ni inte. Så, nu kan båda vara med. Vi ska till Bali. Take away. Ja, så bra framförhållning har man liksom. Fight.
Men om flygplansmaten är dålig så, we got it. Eller hur? Mm. Och sen så får man ju ändå vänta lite på flygplansmaten. Snacka om att det kommer bli lite gymtonik. Ja, hur känns det att åka till Bali då? Nej, men det är bra. Jag är jävligt nervös nu. Är du det? Ja. Alltså jag vill bara så här spola fram tiden 24 timmar så vi är där. Jag vill inte... Jo, om vi blir uppgraderade då ser jag väldigt mycket fram emot planen. Så att egentligen så hänger ju resan på dig, Theo. Är det min grej fortfarande? Ja. Hur säljer du in att vi blir uppgraderade for free? Fan vad nervös jag är. Nu känner jag att jag börjar få maghugg och... Flyga är inte min grej alltså. Tycker du om flyga? Vad sa du? Tycker du om flyga? Jag tycker det är tråkigt. Mm. Jättetråkigt. Men du tycker inte det är några problem? Nej. Det är inget jobbigt i det. Nej. Inte som jag som mår skit nu. Känns som jag är influensa. Nu slipper jag det. Sista sekunderna i kylan. Ja. Last seconds in the cold in the winter. Här har de liksom typ Planet of Apes, alltså alla filmer, Fast and the Furious, alla filmer, Pirates of the Caribbean som man liksom kan sitta och sträckkolla på hela liksom filmer. Ja, just det, man kan ju till och med använda telefonen uppe i luften. Ja. SMSa och så här, för de har så här telefonmast liksom. Eller vad man ska säga. Ja men kolla, jag vill ju vara där. Det vill du vara. Ieși pentru cum o tomă la tuta alba și așa cu televizorul o vestă tot cadă la imu cât în mătă limba, o rufe alții de atât. Ja, jag vill bara åka och surfa för dig. Bara 12 timmar kvar. Är det 10 timmars flygresa härifrån sen? Ja, men vi ska sitta här i 3 timmar nu. Ja, men det tycker jag är gött ändå. För nu kan vi ta en bira och lite snacks. Lite snacks. Mm. Ja, vi kan köpa en chokladkaka för 80 kronor på flygplatsen. Ja, men jag tror det var när vi var här bara som var sjukt. Jag tror inte det är så dyrt annars. Jag tror att chokladen... Men vad kostar hörni, det? Dubai. Vad sa du? Dubai. Dubai. Ja, vi är ju vi gillar ju Dubai och nu är vi i Dubai. Så jag håller på och kollar flyg och hotell om vi för vi kommer egentligen åka hem tisdag den 30:e och då är vi lite inne på om vi ska stanna här i typ 2 dagar. Vi är impulsiva. Ja. Stackars Theo som är med för att han kommer ingenstans utan oss. Så det gör han ju, han kan ju åka hem ändå. Nej. Nej. Så då blir det så här att man spanar lite eftersom vi gillar det här så mycket. Vi får se på vägen hem sen vad som händer. Man vet aldrig. Nej. Nu händer det att vi ska gå till gaten. Nu ska vi sitta på ett plan i 10 timmar till. Yeah. Fan alltså, nu mår jag inte bra. Alltså det är så här liksom att åka typ hit i 6-7 timmar. Och sen bara är man framme. Fast nej, man har mer än vad man redan har rest kvar. Det är så sjukt. En sån här ekonomistorm helt stenrak i ryggen i 10 timmar. Det vet jag inte om man överlever. Det återstår att se. Speciellt inte om man sitter bredvid Gustav. För att om man ska luta sig mot Gustav, han rör sig hela tiden. Alltså han har ryckningar typ. Ja, men nej, för att jag pallar inte vara still. Jag kan inte sitta så. Nej, alltså vi är skittaggade och vi är jätte, alltså, glada över att vi får åka såklart. Men... Resan är ju aldrig kul för någon, liksom. Nej, nej, 27 fyller jag. Vad fan, du jobbar, de var 26, jag fyller 27. Försöker du lura? Alltså, jag har ingen koll på hur gammal jag är. Är klockan 12 nu? Klockan, nej, det vet jag inte om den är. Jo, 00:55, men den är inte 12 i Sverige. Nej, men det är det som är lite fint, vet du. Att jag fyller år här, nu och där sen. Ja, du är lite längre. Så jag blir ju 28, jag fyller 2 år. Jag blir 28. Eftersom jag firar min här nu och så kommer mamma och bara just att förlora nu, grattis. Ja, men tack, vi har redan fyllt. På massa födelsedag. Ja. Okej, okay. Ja, tänker man så. How are you? Fine, you? Very well, thank you. I cannot pronounce your last name.
nu sitter vi i alla fall på planet. Och yes, vi tänker väl typ att vi ska bara sova. Det är ju typ 9 timmar, det är inte mycket att filma. Det är inte värt för er att titta på det. Nej, så att vi ses i Bali. Yes. Sådär. Då är vi tillbaka. Nu är vi framme. Nu är vi framme 10 timmar senare. Ja, så skönt. Men resan gick faktiskt bättre än vad jag trodde. Och vi har ju kollat ut genom fönstret och det är ju ett paradis. Men vi är ju lite jävliga, jag och Gustav. Så att ni kommer inte få se Bali idag. Utan ni får göra det imorgon. Så vi avslutar. Nu startar vi en ny vlogg. Ja, vi avslutar den här vloggen här. Och så får ni hänga med runt i Bali på nästa vlogg. Imorgon. Ja, och ni får hänga med när vi ska lära oss att surfa också. Det blir första lektionen imorgon och... Jag säger inget mer om det, vi får se. Resan gick bra i alla fall. Det är sinnessjukt varmt. Det ser jättefint ut. Och vi ska bara hoppas på att vårt bagage kommer och installera in oss idag. Och sen börjar vi vlogga igen imorgon. Yes. Så vi ses i nästa video. Ja, och så kram. Hejdå.